ja, då är jag på väg in till CrossFit Solid för att hjälpa dem med en liten promofilm. Och det ska bli kul. Bra att vara här lite i tid så att jag kan... Jag behöver inte veta en scout location, för jag jobbar ju här så jag vet ju var man ska filma någonstans. Men jag behöver plocka upp min utrustning och dricka lite kaffe. Alltid bra med inneskor på sig. Right, här har vi alltså arbetsinstrumentet för dagen, min Panasonic Lumix GH4. I ganska minimalistiskt utförande. Jag har en bur på så att jag kan fästa handtaget i. Och där fäster jag också min externa monitor. Två anledningar till att jag använder den här buren. Och det ena är då att jag behöver på något sätt fästa HDMI-kabeln i kameran. För att det är en HDMI Mini och den är ganska glapp. Det andra är att kunna fästa ett handtag i. Man kan fästa det här handtaget direkt i kameran, men jag har gjort misstaget att skruva återförlöst en gång och då åkte hela kameran i golvet och jag fick skicka in på reparation för skärmens plack. Så det gör jag inte om. All right, testar vi ljuset här. Bra. Felix, athlete number one, has entered the building. Ja, jag kör lite så behind the scenes, så att jag filmar mig själv när jag filmar. Så här är Ulrik som är ansvarig och en av delägarna. Jag ska se ut att du får så här dansa innan dina träningar. Det är det som är risken, att det ser jobbigt ut och så kommer Simon och köra. Ja. Ja, för att man ska ha med. Men det där kan också se bra ut. Ja men precis, fortsätt köra den där därifrån bara så. Simon, Felix, ställ dig där borta och snacka med varandra. Så ni syns i bakgrunden. Du kan bara stå kvar. Så vill jag se när vi kommer se när du får tag. Jag ska bara se om det blir... Kan du få släppa taget och så kommer du ner, ta tag och lyfter sen liksom lite mer bestämt. Yes, varsågod. Ja, bra. Jag säger till när du kan gå. Bra. Varsågod. Men om det syns, det är mer för din egen prestige. Du kanske är trygg i din athleticism. Man ser att jag har målat med spritpenna, det är så här, med fel färg. Alltså en etta framför. Ja, men det är 135 kilo.
Yes, nu har vi alltså filmat lite, vad har vi filmat egentligen? Lite gymnastiska övningar, lite handstående mot vägg. Amanda har kört lite ryck. Och Ulrika har kört lite marklyft. Nu laddar Felix för någon slags frivändning. Och sen kommer Simon springa lite med släde. Så får vi se vad det blir. Och avsluta med en magnesiumklapp. Du märker att den faller av, då får du stanna jävligt snabbt. Ja, den satt kvar, den höll. Han låg ju bra. Bra, jag var lite orolig där. Mer pulver? Ja. Nej, men det är jag tänkte se vad som händer i källan. Håll upp händerna lite. Jag har tröjan blir vit också. Ja, det tror jag. Jag kommer inte på något mer. Strålande.